Första gången Gert stod på scenen var 1942 när bygdegården i Fagerede invigdes. Han var då sex år gammal och sjöng Imse Vimse spindel tillsammans med Lena Steffen. Gert föddes på gården Havhult i Fagerede år 1936. Efter konfirmationen köpte han en traktor och drev maskinstation, men det var teatern som lockade. I Fagered har teatern stark tradition och hjärtans kamrater spelade enkla revyer och teaterstycken runt om i bygden. Teatergänget ställde upp i en rikstävling, spelade upp och kom på tredje plats. Men man måste ju ändå försörja sig, så hjärt började som busschaufför i Varberg. Här kom ändå kopplingen till teater in för här fick han av en kollega förfrågan om att köra turnébussen för Svenska Teatern i Stockholm. Han fick sedan uppdraget att sköta ljussättningen på föreställningarna. Jag har varit med om att starta en hel del teatrar som fått fast ensemble, bland annat Växjö, Karlstad, Norrbottensteatern, Västerås och Örebro. På Stockholms Stadsteater var han belysningschef i tolv år. Senare blev han lärare på Dramatiska Institutet i Stockholm. Under åren på Stadsteatern gjorde han en hel del turnéer med skådespelare utomlands bland annat i Moskva på Bolshoi-teatern och med lyxkryssaren Queen Elizabeth från England till New York. På Broadway och på båten spelade sammen teater. Men hjärt var även aktiv på hemmaplan. På Katrinebergs folkhögskola gjorde han ljusuppsättningar vid föreställningar för teaterelever. 1965 var med i Falkenbergsrevyn och 1966 var med och startade amatörerna och arrangerade friluftskonserter på Funtaliden i Fagered. Gert var en mångsidig man, kunde skriva både text och musik till revyer, uppträda på scen regissera och sätta upp folklustspel. Gert dog den 19 februari 2019.